Fan, man ser ju ingenting. God morgon, god morgon, god morgon. Jag vet att det är skitkastljus, men om jag har det så här så kanske det duger. Åh, herregud vad olja jag är. Okej, det blir inte bättre än så här med ljuset just nu, tyvärr. I'm sorry. Men god morgon. Idag är det dags för en ny vlogg. Jag ska kolla vad det är för datum och vad klockan är. Det är tisdag den 14 juli och klockan är 11.05 för att vara exakt. Och jag tänkte då såklart vlogga idag. Ni verkar uppskatta när jag vloggar och det är skitkul att ni gör det. För jag tycker det är ganska kul att vlogga själv och så. Så att det blir en vlogg idag med. Jag vet inte hur väl det kommer höras i bakgrunden, men jag står i fönstret, eller ni står i fönstret nu, och det regnar utanför här. Vi har öppet fönster, så ja. I alla fall, jag ska vlogga idag. Idag så är planerna, jag vaknade typ vid 9 någon gång och har bara degat hela morgonen typ. Jag har tagit fram min frukost, som vanligt en ProPod från Enjoy. Snälla sponsra mig, jag älskar dessa som ni vet. Men så jag ska dricka min frukost nu snart och sen så har jag prov idag klockan 15.30, slutprov på min kurs. Som ni kanske vet så pluggar jag ju till undersköterska och just nu är jag på kursen specialpedagogik, som jag har slutprov, liksom muntligt prov för hela kursen idag. Så jag får veta om jag blir godkänd på hela kursen idag och vad jag får för betyg. Förhoppningsvis får jag veta det idag. Och så att ja, det är det som sker. Och sen så ska jag och Angelica upp till graven en sväng till min bror och plantera om lite blommor där och så. Jag är nämligen i sommarstugan nu, så jag är i mitt lilla krypin här och sådär. Och jag vill tacka förresten, för i natt när jag, ja, i filmande stund liksom, så nådde vi 1600 prenumeranter, vilket är så kul. Tusen tack. Nej, jag är så taggad på att fortsätta min YouTube-resa och det är så kul att så många av er vill kolla på mig. Det är superroligt. Så har du inte redan börjat prenumerera, tycker jag verkligen du ska trycka på den stora prenumerera-knappen där nere. Och även slå på den lilla klockan som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Och vill ni följa mig mer behind the scenes så ser ni mina sociala medier i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Men ja, sen ska jag sova hemma med Angelica, tänkte jag nog. Och sådär. Så nu ska jag dricka min frukost. Jag ska redigera lite på en video, tänkte jag. Och sådär. Sen så blir det väl att dra mig mot Kungälv, tror jag. Så vill ni se den här vloggen så är det bara att fortsätta kolla. Så här är vädret nu på Rörtången där vi har sommarstuga. Jag vet inte om det syns, men det regnar som fan. Så där, nu är jag i bilen och mamma har fört mig lite på plugget. Och jag tänkte röra mig först hem till våran lägenhet. Och sen jag ska hämta blommor därifrån som vi ska plantera på min brors grav. Och sen så ska vi rulla mot Kungälv. Jag ska ta ut mediciner och lite sånt också, men jag vet inte hur mycket jag kommer filma det. Men ja, det var fortsätt hänga med på den här dagen om ni vill. Nu rör vi oss mot Kungälv i alla fall. Åh herregud, jag har råkat trycka någonting på kameran som gjorde att det blev skitmörkt. Så att förut, jag höll på från alla vinklar i sängen och när jag satt på, ni såg ju det i början liksom i mobil och sånt för att lysa, så blev det ändå skitmörkt. Och det gjorde det nu också när jag ändå står vid fönstret här. Och jag bara, vad fan är det som har hänt? Men så såg jag sen att jag har lyckats trycka på någonting och gjort det jättemörkt. Så nu är det ordnat i alla fall. Jag ber om ursäkt för tidigare klipp att jag har varit så mörkt. Men jag har varit och tagit ut mediciner. Jag har varit hemma i våran lägenhet, min och Angelicas, och hämtat blomma som vi då ska plantera sen på graven. Och
Och ja, jag var där, tog ut mediciner och sen har jag kommit hit nu. Klockan är 2:30 typ, eller 2:20 någonting. Och tömde posten och fick ett brev från Jehovas vittne. Nej tack. Nej så, det var ju spännande. Nej jag vet inte varför jag berättade ens, men i alla fall så har jag ju prov om typ en timma ska jag logga in. Så nu kommer jag bara sitta och typ plugga lite och chilla lite, försöka tänka på lite annat emellanåt också. Och sen så blir det ju att jag har mitt prov sen. Jag tänkte eventuellt ställa upp er, för jag är hemma hos mamma nu i Kungälv. Anledningen för att jag är det är för att det är mycket bättre internet här. Så därför tänkte jag att jag gör provet här så det inte fuckar på något sätt typ. Men ja, så jag tänker nog smygfilma mitt prov. Jag vet inte om man får göra det. Så kanske ni får se någon del ur det. Eller så snabbspolar, jag vet inte. Men det är det som sker just nu. Sen kommer Angelica hit, tror jag, eller om vi möts uppe vid kyrkogården eller så. Och sen så händer det inte så jättemycket. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra mer idag. Men nu vet ni läget i alla fall. Nu är jag så nervös, jag skiter ner mig snart. Alltså, gud. Jag har riggat upp här i alla fall och ska snart starta mitt möte. Den är typ 22-23 minuter över och jag har möte halv. Det är på datorn för jag pluggar på distans för er som inte vet det. Men jag gör så att jag sätter upp er och så får ni tjuvlyssna lite grann. Jag tror inte man får göra så här, men skitsamma. Vi gör det. Wish me good luck! Nej, men nu gör jag det. Precis. Jo, det stämmer. Jag själv har ju en ADHD-diagnos. Jag tror absolut att vi har kommit en lång väg på rätt väg liksom, men att vi absolut har mycket kvar att arbeta på. Jag blev godkänd! Yes! Alltså det var lite kul, för jag vet inte hur länge det filmade. Så, för jag vill inte ha liksom kameran, eller viewfindern upp och kolla så att det verkligen filmade. Men jag hoppas ni fick någonting i alla fall. Men jag blev godkänd, det var lite roligt. Hon, min lärare där, hon tjötade på som det inte fanns någon morgondag. Och det var ju skitbra. Eller bra liksom, men ja, det gick bra provet i alla fall. Vilket är skitskönt. Så nu är klockan prick 4. Och jag väntar på att Angelica ska komma till Kungälv. Så ska vi mötas uppe vid graven. Alltså gud, vad skönt. Specialpedagogik, check. Så ja, det väntar jag på nu. Så ska vi plantera lite där och sådär. Så ses vi sen. Hej. Hej, gick det? Bra. Jag visslar det. Du visslar det. Jag visslar det. Du är så duktig. Tack. Ja, du har inga lediga händer. Bra. Ja. Ja. Men du har redan fått resultat eller? Jag fick veta att kursen är avslutad. Hur gjorde du de här fötterna? Ja, fick jag veta. Men jag får veta betyg under dagen. You looking flawless. You too. Mismatch. Jag har matchat. Oj. Så här har vi brorsan och mamma har planterat ljung här nu, så vi ska flytta dem lite åt sidorna så och så sätta, för vi har en blomma med oss, den här, den ska få orangea blommor sen. Lysande orange. Lysande orange, ja. Så de ska vi, eller den ska vi sätta i mitten tänkte vi. Orange var Robins favoritfärg, så de är faktiskt ifrån Cykelvän i Norge. Nu börjar den bli väldigt blöt. Ja. Så där, jag kan inte filma så länge för det ösregnar verkligen nu. Men där har vi satt blomman. Jättefint.
Nu har vi satt oss i Angelicas bil, en snabbis. Mamma ringde precis förresten och sa att vi kunde gå ut och äta för att jag klarade kursen. Och vi har planterat som ni såg och nu är det dags för att kolla mitt slutbetyg i kursen. Okej. Jag vet att det står längst ner. Så du uppnådde ditt betygsmål? Ja! Woo! Yes! Yes! Jag fick det som är Dennis. I hela kursen då? I hela kursen. Det var mitt betygsmål. Var D. Och jag fick en D. Woo! Ja. Utifrån genomförd uppdrag och i muntlig examination kan det fastställas att eleven har klarat samtliga betygskriterier i läroplanen för nivå E och en del kriterier för nivå C. Och eleven ska därmed erhålla betyget D. Så du var och pilla lite på C? Mm. Woo! Bra jobbat. Tack. Mm. Du är bäst. Nej, men hallå. Och jag hänger. Alltså ni ser ju hur blött det var där ute. Nej men. Oops. Tänkte att du behövde dem för all din glans. Jaha. Nej men så jag ska dra till mamma. Morfar. Morfar till och med. Och möta upp mamma och sen dra någonstans och käka. Här händer det grejer. Mm. Hos morfar. Den bits inte. Nej. Gött att få gjort skrivan, morfar. Det var skönt. Nu är vi på Kongahälla Center. Och inte på Jalla. Jalla Habibi. Kan verkligen rekommendera det stället och det var fint också för de hade ju skänkt en måltid. De bjöd ambulanspersonalen. Ja, bjöd ambulanspersonalen på mat, ja. Jättefint. Det stället inne i Kungälv. Jättefint, så här ska vi äta. Nu har maten kommit in. Alltså det är ju inte dåligt med mat. Man får så mycket för pengarna här. Mycket kött, ja. Vi tog varsin entrecôte och mamma bjuder idag för att jag klarade provet. Det var snällt, tack. Och nu var jag hemma igen. Jag käkade som ni såg på Jalla Habibi med mamma. Och frugan står i köket och gör sig själv lite mat. Och klockan är så mycket som 19.56. Så jag vet inte vad vi ska göra nu. Chilla lite och så. Frugan gör handburgare. Hamburgare till sig själv. Fint det blir. Egenodlad sallad med. Så, nu ser vi på film. Så mysigt. Ja. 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 12 seconds later. Vad är det samma? Det är så stört. Nu ska jag män snart. Han är ju så fin! Samma tycker inte om man ser på film. Nej. Men denna passar honom. Jag sa att det skulle bli de två. Fes han? Eller var det nej, du? Nej, han håller på där. Jaha. Du hör om jag är fin. Ja, det är sant. Kanske. Jag ser den titeln. Nämen. Så poppet. Hallå pannan. Hallå, ska jag hålla för så de inte blir bländade. Okej, nu ligger vi i sängen här som ni ser. Och jag tänkte avsluta vloggen för idag. Jag sa inte det tidigare men jag har filmat några klipp från mobilen. För att kameran dog och så. Men jag hoppas ni har uppskattat den här vloggen. Och jag har haft en jättefin dag. Har du det? Jo. Helt okej. Tisdag ändå. Mm. Så jag vill tacka för att ni kollade på den här videon. Om ni gillade den får ni jättegärna trycka en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram. Jag har inte det outrot. Men det sitter ju i. Det bara kommer att komma. Ja, eller hur?